Jag ska bryta ut den största möjliga faktorn här. 21x det kan jag skriva som 3 multiplicerat med 7 multiplicerat med med 7 x. och 15 det kan jag skriva som 3 multiplicerat med 5. Så den största faktorn är en 3, som jag tar och bryter ut den så jag har 7x kvar här. Och där har jag kvar en femma på det där sättet. Så.